utan sektionen hade jag nog inte orkat plugga klart. Jag är verkligen inte samma människa nu som jag var när jag började. Är det något som jag har bär med mig lite extra från tiden med KTH så är det ju såklart alla vänner man har fått, men även det otroligt stora och breda nätverket. Liksom det som sticker ut mest för mig liksom, det är att den här gemenskapen verkligen leder till att man klarar studierna. Man får den studiemotivationen som man annars kanske inte hade. Det bästa med datateknik är väl att det är så brett. Man kan jobba med vad som helst i princip. Det finns så många tillämpningsområden på datateknik och jag tycker att det kändes som ett bra val i alla fall för framtiden. För det är, utan gemenskap så känns det inte som att det är någon mening med att faktiskt plugga. För gemenskapen gör ju så att man till exempel man lär känna en massa bra personer som kommer att vara kontakter framför i livet men också bra vänner. Men man får också liksom ha kul och skapa minnen som man kommer komma ihåg många år till. Liksom. Även om det stundvis kan kännas jobbigt så vet man liksom att säga att man skulle kugga en tenta, vilket man har gjort, så går det alltid att komma tillbaka från det, vilket för mig är ganska skönt och det är ganska stor skillnad från gymnasiet tycker jag, där det var väldigt stor stress. Och valde data till slut, dels för att det inte har någon fysik. Bra, det gillar jag. Men liksom, de studenterna jag pratade med på öppet hus pratade en del om den gemenskap som finns. Men utan att göra någon större research i vad programmet kan erbjuda så tänkte jag att ja, men det här kör vi på. Det blir säkert jättebra. Men jag kan ju säga att det kan ju vara absolut ett av de viktigaste valen jag gjort i mitt liv. Dels har jag fått ett väldigt bra stort nätverk såklart. Men även att man har fått möjlighet att vara med och styra projekt, planera krishantering och jobba med olika typer av människor och få dem att jobba mot ett gemensamt mål har gett mig otroligt värdefulla erfarenheter som jag använder egentligen varje dag på jobbet. Det är skönt att skolan är slut. Det är inte så skönt att sektionen är slut. Sektionen har hjälpt mig utvecklas på så många sätt. Minnen för livet, det låter cheesy, men det är så. Jag vet exakt vilka jag kommer hänga med i framtiden, liksom, i resten av livet.